Hejsan och välkomna till Fotbollskväll. Stefan Schwarz har lämnat återbud till landskampen mot Schweiz på onsdag. Och han fick ju inte plats i ditt lag förra måndagen, Thomas. Är du förvånad över återbudet? Ja, jag är förvånad över att återbudet kom just nu. Men jag är säker på att det var Kenneth Anderssons avhopp som satte igång tankarna om Stefan, som haft ett trögt de sista landskampen här. Så att jag tror det är en möjlighet att vi har sett Stefan Schwarz för sista gången i landslaget. Mm. Det första passet på träningen är klart nere i Genève och där finns också Staffan Lindeborg. Staffan, vad är det som har sagts när det gäller Stefan Schwarz återbud? Ja, för det första är det lite överraskande naturligtvis, men beslutet har uppenbarligen tagits i samförstånd. Och till skillnad mot vad Thomas nu sa så tror jag ju att vi kommer att få se Stefan när det är dags för VM-kval i juni månad i Stockholm och i Göteborg. En som vi definitivt kommer att få se mycket av, kanske redan på onsdag, det är du, Zlatan. Första dagen med landslaget, hur har den varit? Nej, man var lite nervös på morgonen, men sen när man träffat alla så... Nej, det känns kul. Kände du igen alla? Ja. Men du har inte spelat med så många av dem? Nej, jag har bara spelat med Daniel Andersson. Han var med på en träning i söndags med oss. Jag hörde att du har varit ganska tyst under dagen. Du har inte snackat så mycket. Nej, jag har snackat lite med Albeck. Jag är med och ber med honom. Men nej, jag ska nu... Har du snackat om vem som ska lira ihop med Henke från start, eller? Nej, vi har kört holländska. Holländska? Han ska lära mig holländska. Ja, det lär väl ta tid förstås. Ja. Nej, men det... Jag känner mig. Jag vet inte vad Thomas säger. Vad tycker du? Ska han börja på bänken? Eller ska han spela från start? Jag tycker att man ska ge Zlatan en lugn start och att han får börja på bänken. Dels för att det ska bli lite lugnare för honom, men dels för att jag inte tycker man ska spräcka Albeck och Henke som avslutade förra landskampen så bra.